Hej alla medlemmar och hemsidesbesökare. Det är ett tag sedan sist nu, men idag så tänkte vi köra en undersökning. Hur är tillståndet i skogsindustrin? Christer Larsson, vår förbundsekonom, ska försöka reda ut begreppen här. Jag börjar väl helt enkelt med en taxiresa i förra veckan. Det utspanns ett samtal. Jag var på väg ut till en kursgård här utanför Stockholm. Och samtalet utspann sig som så att det framkom rätt tydligt att jag var ombudsman och arbetade för Pappers. Då säger taxichauffören, men pappersindustrin, är inte den på väg att dö ut? Hur är läget egentligen? Ja, det är nog en fråga som många ställer sig egentligen. Hur det ser ut för svensk pappersindustri i framtiden. Det har varit dramatiskt, de senaste åren har ju varit dramatiska när det gäller framförallt tidningspapper. Så vanliga dagstidningar som där efterfrågan har minskat drastiskt och där människor har allt mer gått över till att läsa nyheter på digitala medier. Och resultatet har ju blivit att i Sverige har vi stängt en handfull pappersmaskiner. Det har varit en kraftig överkapacitet och den rättar man till nu när det gäller tidningspapper framför allt. När det gäller andra tryckta medier så är läget något bättre, så att säga, så kallade magasin med de här blanka papperna som man har i vanliga magasin. Där är efterfrågan fortfarande någorlunda hyfsad, men det är på väg åt fel håll. Det minskar även där. Men så har vi andra delar av pappersindustrin som har betydligt bättre framtid och bättre läge även nu. Och det gäller kartong, det gäller förpackningar av olika slag. Och det gäller så kallade tissueprodukter, det vill säga toalettpapper, hushållspapper och liknande. Så det är blöjorna som ska rädda pappersindustrin? Ja, blöjorna så att säga, är ju inte riktigt pappersindustri, men vi gör ju vissa delar utav det. Men framförallt hygienprodukter, det är en ganska stark marknad. Men för svensk del så är kartong och förpackningar betydligt viktigare. Det är en betydligt större volym inom svensk industri. När det gäller kartong då måste vi vänta in en högkonjunktur, i vart fall en vändning i industriproduktionskonjunkturen i Europa. Ja, så förpackningar är ju ett antal olika saker. Va? Så en del är ju beroende av industriproduktion, alltså så kallade transportförpackningar. En del är beroende av livsmedel och konsumtionsartiklar. Om man köper en dator så vet man hur mycket förpackningar man får med där, förutom de tidigare tryckta instruktioner. Så att det är konjunkturberoende och vi har något av en lågkonjunktur idag, men på sikt så har vi en bra marknad när det gäller förpackningar, kartong men även hygienprodukter. Ja, vi har ju ytterligare ett produktområde och när vi då kommer in på det här med kartong så har vi ju en massasidan. Hur ser det ut med massaproduktionen? De massaproducerande bruken, är det samma läge där eller? De påverkas ju något för de tillverkar ju massa även för en del av så kallade grafiska papper. Va? Men det verkar samtidigt som att massan har en något bättre framtid. Den massan vi tillverkar i Sverige, den så kallade långfibriga, är väldigt stark och den används ofta i produktion runt om i världen som armeringsmassa helt enkelt. Man blandar den här starka massan med svagare och sänker på det sättet kostnaden för massan. Men samtidigt så får man de här goda egenskaperna att den blir starkare. Ja, sen är det ju då, det här är ju också lite grann inte tidningspappersbrukens problem, lite grann av skogsindustrins problem. Jag tänker på råvaran, skogen. Ja, alltså om vi stänger av ett antal maskiner och ganska stor kapacitet i produktion så kommer ju efterfrågan på massaved att minska ganska ordentligt. Och frågan är ju vad man använder den massaveden på sikt till. Det pågår ju en del utvecklingsarbete och så vidare, men hittills, den nya tekniken har egentligen inte lett fram till några nya produkter som förbrukar stora volymer massaved. Utan det här kommer ju att påverka
lönsamheten i skogsbruket. För det blir ju annars bara så att säga, timret som ska bära upp det så kallade rotnettot, det vill säga vinsten för skogsägarna. Så att det finns ju ett gemensamt intresse både för vår industri och för skogsägare att försöka utveckla nya produkter utav den råvara vi har i landet och inte bara elda upp den så att säga, för att lösa en energifråga. Okej, avslutningsvis, så jag vet att du inte besitter någon kristallkula, men jag gissar att du har funderat en hel del. Hur ser då ditt scenario ut för skogsindustrin och framförallt pappersindustrins framtid? Du var inne på utveckling här när det gäller skogsägarna också. Att de... Ja, vi måste, för att kunna ta tillvara den skogsråvara vi har, så måste man utveckla nya produkter och få upp det i volym också. Det pågår som sagt en hel del intressant forskningsarbete, men det är en bit fram innan det här är nya produkter. Och i övrigt så kan man väl säga så här att på, när det gäller tryckpapper av olika sorter så kommer vi nog ha en långsam nedgång. Tidningspapper har redan vidtagit ett antal åtgärder och stängt ett antal maskiner, varslat ganska många, ungefär 1700 på ett år har ju varslats. Så där får vi tyvärr en fortsatt nedgång, kanske inte dramatiskt men det går åt det här hållet. Däremot när det gäller både förpackningar, kartong och tissuprodukter så är jag ganska optimistisk för framtiden. Att där känns det som att man ligger rätt. Man har en råvara som är uthållig, som kan återanvändas och så vidare. Så det finns en hel del som talar för produkter baserade på skogsråvara. Så med andra ord kan man väl säga då att rykten om skogsindustrins stöd är betydligt överdriven. Den är definitivt överdriven. Så att säga, det pågår en omstrukturering och vi kommer inte vara lika många i framtiden som vi är idag. Men kommer den finnas däremot? Kanske rent av kommer vi att producera mer fast vi är färre. Det har ju varit den utvecklingen. Det är väl det. Det är inte mycket som talar för att det ska bli fler anställda, men en högre produktion inom vissa områden definitivt. Okej, vi tackar Christer för det. Vi har ett scenario där det finns både pessimism och optimism. Jag tyckte nog att vi kan se mer optimistiskt än pessimistiskt på vår framtid. Tack så mycket.